Tack. Det var fantastiskt. Hej! Välkomna till den stora galafinalen i Sitta mot stjärnorna år 2000. Nu har ju vi hela hösten, fredag efter fredag, utsett en vinnare. Och nu är det alltså dags att utse årets ultimata stjärna. Det är ett brett startfält. Det är allt ifrån gammal hederlig svensk schlager till modern pop. Men det är väl precis så det ska vara när det är ni där hemma med olika smakriktningar och åldrar som bestämmer. Stämningen här bakom kulisserna, ja, det skulle man nog närmast kunna likna vid en blandning av husockupation och karnevalen i Rio. Nu har jag varken ockuperat hus eller varit på karneval i Rio än. Men hur som helst, det är en helt otroligt häftig stämning här bakom. Det är spänning, hysteri, förväntan, väntan, koncentration och mycket nerver. Men det är så det ska vara när det är final som ikväll. Där uppe på hyllan har vi som vanligt vår lilla hustomte, Lasse Anrell. Fast ikväll, förstår ni, så har jag döpt om honom till galatomte. För han är så snyggt klädd. En annan snygging har han med sig också, en kvinna som verkligen kan sin sak. Carola Häggkvist. Ja, det är en väldigt speciell situation. Jag får säga välkommen, Carola. Vad var det där för något? Jag tycker det räcker som det är här. Vad händer nu då? Lite extra glitter. Det är jättefint. Ja, men exakt. Det är lite extra galastämning här uppe. Du, ja, det är det. Men Carola, det är festivalstämning, tycker jag. Ute i kulisserna, ja, är väldigt spänt är det, kan jag säga. Men ganska förväntan, som sagt. Du, för dig och för mig är det speciellt. För mig för att du är här. Och för dig antar jag därför att det är en tjej senare här alltså, som ska vara Carola. Känns det? Ja, men det känns bra. Alltså, det känns overkligt, men det är lite häftigt. Det är det faktiskt. Speciellt när det var en dam liksom på barnbutiken som grattade mig till vinsten. Bara grattis. Jag tänkte, vadå liksom? När hon var med och vann sin uttagning som gång. Ja, precis. Ja, det är Sikta mot stjärnorna. Jaha. Ja, du vann ju fredags. Ja, men okay. Det är sådär alltså. Alltså, fantasi och verklighet glider samman lite. Men alltså, du måste lova mig en sak. Alltså, jag kommer att vara sträng mot henne. Det måste du också vara. Ja, det är. Fast det kanske inte är så svårt i och för sig alltså att vara Carola. Det är väl att bräka på lite. Du var det värsta. Nej, men jo, det är lite svårt är det faktiskt. Ja, okej. Okay. Lite svårt. Ja. Vi får se hur det går. Ikväll när det är final så ser programmet lite annorlunda ut. Vi har alltså 8 kandidater som alla har vunnit varsitt program här i hösten. Och så har vi 2 bidrag till som vi skulle kunna kalla för Lasse Andrells favoriter. Och det är 2 fantastiska bidrag, så han är inte alltid ute och cyklar faktiskt. Summa summarum så är det alltså 10 finalister här ikväll. Och som vanligt så är det ni där hemma som bestämmer vem som vinner. Och det gör ni genom att ringa in och rösta. Och det här telefonnumret ni ska ringa, det presenteras i slutet av låten. Och samtalet kostar 3,60. Nu har det blivit dags att släppa loss kvällens första finalist. Det är en kvinna som visserligen är nygift, men hon nöjer sig inte bara med en man. Så här många män har jag, eller rättare sagt sjömän. Och här ligger alla deras snygga outfitar, välstrykna och välförvarade, som ni kan se. Och de här, de ska de få svettas ikväll, det kan ni lita på. Sen om det är dansen eller jag som får dem att svettas, det är där de tvistar det lärde. Brain, breasts and beauty, bitch. Det är mitt motto. Blivande psykologen Caroline Jensen kommer från Malmö. Nygift med maken Mickey och 2 katter som husdjur. En heter Misha och en heter Latex. Som Cher besegrade hon i program 4, hallå, Hanna. Hallå. Det här är X2. Di Leva. Andrea i The Course. Och George Michael. Men vinnare alltså ikväll. Caroline Bengtsson som Cher. Ja, här har vi då Cher-outfiten, den snyggaste av alla, den jag ska iklä mig om en liten stund. Och det finns ju en stor fråga gällande det här, och det är detta verkligen tillräckligt avklätt? Eller måste man kanske modifiera den lite?
Jag tror jag drar mig tillbaka här och fixar lite som jag vill. Mm. Sådär. Lite mer som jag vill ha det. Lite mindre, lite kortare. Mindre kläder och mer kropp. Scen för kvällens första finalist, mer lättklädd än någonsin. Caroline Jensen som Cher! If I could turn back time, if I could find a way, I'd take back those words that hurt you, you'd stay. I don't know why I do the things I do, I don't know why I say the things I say, perhaps I can never can go deep inside. Oj, vilken inledning. Vad säger du? Du har just snyggat till mig, ska du hålla på. Du, vilken tung inledning. Alltså jag visste ibland inte om det var dagis eller strippklubb eller om det var båda delarna. Jag tycker att killarna var bäst faktiskt. Ja, det svängde om dem. Ja, alltså jag tycker att rösten klarar hon hyfsat, men sen jag tror att hon missar lite. Jag missade att det var ett tonartsbyte på slutet. Alltså det är en svår låt och det kan inte vara lätt att vara Cher alltså. Nej, just den här speciella liksom, sångrösten. Det här bakom är det så. Nej, men jag tycker att det var ett strålande nummer. Det kommer vi inte ifrån och en del av Chers polypsång klarar hon. Ni som vill rösta på Caroline som Cher ringer 0718 210 01. Kvällens andra finalist, han vann förra veckan så han har alltså bara haft en vecka på sig att ladda och locka håret inför kvällens evenemang. Delsbograbben Fredrik Bäckgren är en 21-årig spelevink som går på rockskola i Stockholm. Jag bor ihop med en polare från Delsbo. Han heter Jon Erik.
bor spartanskt i Stockholm och försöker lära sig sköna gitarriff. I fredags i program 8 gick han till final genom att överlista Nat King Cole. Helen Sjöholm. Har han svingat sig? Nu är han nära. Fötterna är lätta. Och Magnus Carlsson i Barbados. Rosalita är här igen. Låt oss börja om. Ta min hand och kom. Bara ge mig av kärleken. Vinnare i kvällens program, Andreas Jonsson. Det bästa med Andreas Jonsson är att här på Sikta mot stjärnorna finns det en kille som heter Robban. Han har varit ljudtekniker och att Andreas Jonsson är 8 månader. Kan du ge mig 3 bra grejer som jag ska tänka på när jag ska vara Andreas Jonsson? Ja, just det. Alltså, Andreas har ju alltid sånt där rund stativ med rund fot för att han ska kunna stå och hänga på stativet och gunga lite så när han sjunger. Och sen så tittar han ju aldrig när han sjunger, förmodligen för att han känner så mycket det han sjunger så att han vill ha det i liksom huvudet. Och sen så gillar han ju blondiner. Blondiner? Ja, precis. Fan, det ska jag komma ihåg. Och vad är det för fel på brunetter nu då, om jag får fråga? Plats på scen för Fredrik Bäckgren som Andreas Jonsson. Starting to lose control. When she comes to this treasured man, but I'm ready to taste it all when she. A brand new day, belly dancing across the room. In the moonlight, I watch her sway to the rhythm. I'll go as groom with grace tonight. Checking me out, making me glow.
kanon alltså, vilken höjdare. Tycker du? Ja, oh, han är bäst. Bra låt i alla fall. Ja, jag gillar låten också. Men han sjöng jättebra alltså. Ja, märkligt nog så sjunger han bäst på de här svåra partierna, de här ylande partierna. De ylande, ja, jo, men de där i ja, men du vet, huvudklangarna. Men det är inte lätt faktiskt. Han gjorde otroligt bra från sig. Och Andreas är kanon. Du tyckte inte att han hade lite för oköttiga läppar, den här killen? Nej, det tror jag inte. Men alltså, det kan inte vara lätt att vara Andreas. För att jag menar, han ser otroligt trevlig ut. Ja, du tycker det. Men tänkte du på att alltså, just sättet att stå så där lite coolt, rockigt så där. Mm. Det gjorde han också. Lite, så, lite böjd. Mycket bra. Vill rösta på Fredrik som Andreas Jonsson så ringer ni 0718 210 02. Ja, ni hör ju hur Lasse håller hov där uppe med sina gäster. Man skulle ju lätt kunna tro att han är världens mest seriösa kille. Men när vi repeterar, då låter det helt annorlunda. Ja, det ska bli intressant att vara med här. Sikta mot stjärnorna. Oj, så där kan det gå. Ja, men hörni, här blev det ju ett... Det här gick inte så bra. Vi hade ju tänkt att vi skulle ha klarat det här på första tagningen. Men man är den. Det är den liksom. På något sätt att man har lite gjort i byxan. Är det inte det? Hoppa hulle hulle hoppa hulle hulle hoppa pa. Ja, det är jävla dragen. Det är ju fruktansvärt bra. Det svåraste egentligen med att imitera Britten nu är väl att man måste vara oskuld också. Är det inte så? Eller hur var det nu? Ja, men skitsvårt. Hittar du någonting på sidan? Har vi inget kvar att säga? Vi tycker inte om det här. Nej, men vi... Hon hade inte den där kåta blicken längre. Var det här parodi eller imitation? Mm, mm. Vi tycker kort sagt inte att det här var så bra. För att sammanfatta. Och ni som vill rösta på Lasse Anrell som världens mest oseriösaste, ni ringer till närmaste vårdcentral. Nej, jag bara skojar. Ni ringer inte alls, utan ni bara njuter, precis som jag. Alla finalister som är med här ikväll, de hoppas ju givetvis att de vinner. Så finns det de som inte ens hoppas, utan de vet att de kommer att vinna här ikväll. Ja, det här stället jag ska ha min fest när jag vinner ikväll. Feta stället i stan. Vi ska ha massa bärsbrudar. Från Karlskoga kommer skomakaren Saleh Soulefani. Han skriver egna hiphop-låtar tillsammans med kompisen Christer. Och hans mamma bjuder gärna på kurdiska specialiteter. Mums, mums. Saleh gick till final genom att besegra Janis Joplin. Lisa Nilsson. Johnny Logan. For the last time, hold me now. Don't cry, don't say a word, just hold me now. All you people can be. Oh, Backstreet Boys. Här ska mamma sitta. Här ska min polare Christer sitta. Här i discjockeybåsen ska det spelas fetaste musiken. En Markoolio-låt, 100 Salomon-låtar, fett mycket bikinibrudar, lite grann på borden också. Jag har faktiskt bjudit in hela Sveriges kändiselit. Vi har till exempel Martin Dahlin, Thomas Brolin, Hasse Aro, Jokern i Rederiet, med mera, med mera. Kungen! Kungen! Du är bjuden ikväll! Ta med dig Madeleine också! Alla är bjudna. Salemansfest. För kandidat nummer 3, Saleh Soulefani som Markoolio. Millennium 2, du är så på, och vi alla längtar så. Millennium 2, och vad ska hända då? Åh, Millennium 2, du är så på, och vi alla längtar så. Millennium
gun. Du är tung, puls med tvin. Jag bryt mig inte ens som en part i min. Jag är där runt, från öst till väst. Men verkar inte hitta en enda fest. Klockan tickar, jag har ont om tid. Börjar flippa, jag är paranoid. Dagen efter vaknar på mitt golv. Var är det som redan när klockan slog 12? Man får väl säga att det var intressant att se dansare som anstränger sig för att dansa så dåligt som möjligt. Ja, jag tycker det är glimrande. Det är så skönt att se så mycket humor i en sån här bimbostämpel. Du gillar Markoolio? Jag tycker eller du gillar bimbosarna? Ja, nej, men just att se hur man driver med det. Jag tycker det var riktigt kul faktiskt. Ja. Det är en bra kopia och han är duktig. Det fattas ju vissa delar från videon, till exempel där det sprutar saker ur diverse kroppsdelar. Det gjorde inte så mycket tycker jag, eller vad säger nej, du? Men jag ska nog få till det här. Men, sluta, nu kommer det hända att ta rugget igen. Då vill jag säga... Men hur som helst i alla fall så finns det mycket som kommer hända här. Jag är rädd för det. Nej, men... Jag skulle säga en annan sak också, Markoolio. Det är inte så lätt att rappa faktiskt. Nej. Nej. Det hörs. Ja. Ni som vill rösta på Sale som Markoolio, ni ringer 0718 210 03. Hur har du haft det nu sen sist? Du kommer ihåg när du, för er som inte såg så att sist som Sale var med så pratade vi om att du skulle hjälpa till mer hemma. För det var ju en ren katastrof, alltså för att uttrycka sig milt. Har det blivit bättre? Nej. Ingenting alltså? Sorry. Ja, det hoppas jag verkligen att du är. Hjälper du inte till med disken? För det var det du lovade. Det är klart jag inte. Nej. Men morsan vill inte ha hjälp. Vill hon inte? Nej. Ja, då kanske hon får skylla sig själv. Men... Man kan inte tvinga mig att göra det. Jo, det tycker jag absolut. Du och jag ska ha ett rejält snack efter programmet. Jag tycker att alla män i Sales ålder där ute ska börja hjälpa till mer hemma sina mammor och så. Eller papper. Vi kan prata mer sen, Sale. Vi ska ta en liten paus nu. Liten paus. Vi är tillbaka snabbare än ni tror med fler goa låtar. Tillbaka till den stora finalen i Sikta mot stjärnorna. Här har vi gått ut hårt och nu tänker vi bara öka. Och det gäller er där hemma också, för det är på er det hänger. Det är ni som ska rösta fram en vinnare ikväll. Och telefonnumret ni ska ringa, det presenteras i slutet av låten och samtalet kostar 3,60. Kvällens fjärde finalist minns vi som en tjej som verkligen kunde få benen att gå åt rätt håll. Nämligen alla håll. Skjutglad tvåbarnsmamma från Enskede söder om Stockholm är Maha Idris Nordqvist, kallas Mi. Lärarinna till yrket när hon inte spelar paintball som enda tjej bland en massa killar. Mi möter de här artisterna i program 2. Oro. Mina blommor har nästan gått bort. Denna sommar här var verkligen kort. För denna sen en dag du får. Så har jag bara... Shania Twain. Give me action, give me attraction. Count my hair, do it again. I wanna be free, yeah. The way I feel. Man, I feel like... Joey Tempest. Pontare. Vill ni att jag vänder om och slåss för den jag är? Aldrig sviker jag mitt land. Vinnare med 27 243 röster. Tina Turner! Det var jättekul.
Det var ju, alltså det är ju en seger i sig tycker jag, bara komma med. Sen var det ju absolut jätteplus att vinna programmet. Nu måste vi träna, måste sätta det här. Måste smälla helt enkelt. Och inte ett fel. Och så ger ni 17 i podiet, det är mitt. Bra. Jag är lite orolig för dansarna. För att jag ser ju aldrig vad de gör riktigt. Och jag tittade ju på reprisen då och jag tycker faktiskt att de kan finslipa numret lite mer, det tycker jag. De är inte riktigt sådär på. Välkommen in kvällens fjärde finalisten, stränga koreografen Mi Nordqvist som Tina Turner. Your decisions, and I let you lead me astray. Who did you think you were fooling? You said you were missing me right, but the truth is I knew you were lying. You were using me time after time. Berätta Carola, alltså på det chatt som pågår på TV4s hemsida, ja, så är folk lyriska. H2 skriver till exempel så här: Tina Turner kommer att vara den som tar hem segern och sopar banan med de andra. Medan Mallan är lite bekymrad att hon har för lite rynkor. Det är också ett sätt att se det. Ja. Rösten var bra, håll med om det. Ja, men jag tycker det här är en favorit faktiskt. Det är en personlig favorit tycker jag, för att och så gå ner till låga C och sen så gasa på så som Tina gör på refrängerna. Det är riktigt bra. Och så hon har någonting i blicken. Hon har lite vinnare där i blicken. Tjejen alltså. Ja, absolut. Hon, man ser att hon njuter av det. Och sen gjorde hon ju det här bra också. Det som Peter Wahlbeck kommenterade när det var uttagningsomgången. Att hon står rätt. Hon står lite grann som om hon har gjort i brallan nästan. Och det är viktigt med Tina Turner, eller hur?
Det är hållningen där igen vi är inne på med Andreas eller Jonsson och hållning, ja. Tina Turner. Ja, men det är rockhållningen helt enkelt. Ja. Du, nu ska jag ta över Agneta Sjödins jobb av skäl. Och då ska jag säga så här att ni som vill rösta på Tina Turner ska ringa 0718 210 04. Och sen så ska jag tala om att Agneta var ju på och hackade lite på mig och sa att det där biter inte på mitt hår. Hon sa att visade upp en del dumheter som jag hade gjort mig skyldig till. Och jag kan säga att Agneta har gjort precis lika många. Titta här. Nu ska vi se vem som vill ha med mig att göra. Jag har fel. Oj, är det jag nu? Redan? Och jag har inte ens hunnit liksom förbereda mig, känner jag. Kan ni vänta lite? Tack. Okej, okay, är det nu? Okej. Okay. Svamlar jag så in i helvete här, men jag ska skärpa mig. Den sista vinnaren inför finalen ska vi presenteras. Fan, står det här Annika egentligen? Telefonslussaren är ju öppna ungefär en halvtimme till. Och så är det två... fan, jag kan inte prata då. Lasse Anrells två favoriter. Vi ses. Hej så länge. Den tänkte jag att vi skulle skita idag, just idag. Och nästa vecka, då ses vi igen. Då är det... Då har vi dem här, förstår ni. Det är... Dom och dom och dom kommer hit nästa vecka. Det får ni absolut inte missa. Vi ses då. Hej så länge. Inget minne alls hade jag nu, känner jag. Vi får inte glömma vår lilla röd topp på hyllan. Jävlar. Ja, då var vi färdiga. Nu har ni hört. Ja, jag skulle gärna vilja ha dem sköta sitt jobb här runt omkring. Jag ställer det nu. Okay. Så har vi ordning på torpet här. Är det jag nu? Shit, jag vet inte vad jag ska säga. Vi bryter här, tycker jag. Vi kastar in Bengt Magnusson. Nej då. Om ni vill rösta på... Ja, jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Men även solen har ju fläckar, eller hur? Lasse Anrell, ja, han verkar ju vara på hugget idag. Tror jag ska bolla tillbaks till honom nu och så ska han få presentera vårt nästa så kallade... Nu kommer jag av mig igen, vad jobbigt! Nu ska vi se. Åh, är det direktsändning nu eller repetition? Nu ska vi se. Berätta om kvällens första wildcard, eller som vi säger på svenska, viltkort. Ja. Det där gick ju jättebra, Agneta. Ja, jag ska tala om... Alltså, det är två av de tävlande ikväll som inte vann sina försöksomgångar, utan liksom... har kommit hit därför att jag kanske gillar dem, eller du, eller redaktionen, eller någon annan som är ansvarig. Och den första sån, det var en kille som var med och sjöng en fantastisk sång ur en musikal som heter Gösta Berlings saga. Har icke spelats. Han är för ung egentligen för att gå in i dimman, kan jag säga. Men se här. Nu är vi alltså i rökrummet. Och här står man innan man ska gå ut på scenen. Nu har jag hört att den här dörren är lite trasig, så jag får hoppas att de lagar den tills ikväll. Och sen måste man väl försöka ignorera att det står "I rökslussen kan ingen höra dig skrika". Från Borlänge kommer kvällens yngsta deltagare, Martin Rede Nord, 16 år. Går fame-utbildning i Sandviken och älskar skräckfilmer. Scream är favoriten, vilket ganska många känner till. Jo, ända sedan jag såg den här filmen så har jag liksom varit fast för den här masken. Sen har jag väl en liten hobby att skrämma folk, tycker jag är kul. Det är många som undrar hur den här förvandlingen går till. Från att man hoppar in i röken till så att man kommer ut på scenen. Det tänkte jag visa nu. Nu är vi alltså i sminket. Och här sminkar de blixtsnabbt. Och sen är man in i kostymet. Då tar man sina kläder och sen iväg. Hepp, då var det klart. Så enkelt för det. Som ett mirakel kommer här kvällens femte artist. Martin Rede Nord som Peter Jöback.
Vad har vi gjort av dem? Vi behöver en hjärtsjuka. Ja. Otroligt bra. Det är ett otroligt vackert tv-nummer tycker jag. Det är som en rockvideo, en hel musikal. Ja. Det är väldigt gripande tycker jag. Alla paren var jättefina och sångaren Martin är jätteduktig. Jag saknar i och för sig Jöbaks det där Elvis-ögat som åker upp och ner ibland. Ja, man kan inte få allt. Men alltså, jag tycker att han textar precis lika bra som Peter Jöback. Och det är inte så lätt. Jag hoppas att det kommer att gå bra för den här killen. Nu är det en massa extra tv-tittare, vuxna som kommer att vara med och rösta. Hur många gånger får man ringa? Talar för mig. Hur många du vill? Får man det? Härligt. Ni som vill rösta på Martin som Peter Jöback, ni ringer 0718 210 05. Jöback, det låter ju nästan som ölback. Och då tänker jag genast på Danmark, eller snarare svenskar på väg från Danmark med ölback. Svensk-dansk förbrödring helt enkelt. Från Köpenhamn, Danmark kommer Jeppe Kjærgaard och från Stockholm kommer Kalle Bergström. Två glada grabbar som gillar att laga mat tillsammans med andra glada grabbar under benämningen Måndagsmumma. Måndagsmumman, där har vi det bra. I programmet hade de följande motstånd på väg till finalen. Aqua. Ronan Keating. Christina Aguilera. Mauro Scocco. Sara, kom ut ikväll. Väntar i hörnet. Vi ser vem det är. Men de som har vunnit kvällens program. Vilka?
Uppladdningen har gått perfekt hittills. Perfekta finns vissa problem, tycker jag. Som vi får ta tag i det nu. Okej, Kalle, det här är viktigt. Vi måste ha en lite dansk känsla. 5 flade flödebollar på ett flatt flödebollfad. 5 flade flödebollar på flatt flödebollfad. Vi är röda, vi är vida. Vi är röda, vi är vida. Vi är röda, vi är vida. Mm-hmm. Kalle, det här måste du kunna. Det här, smuk som ett stjärneskudd. Smuk som ett stjärneskudd. Vi får köra en klassisk dansk inlärningsmetod. Smuk som ett stjärneskudd? Ja, hurra! Smuk som ett stjärneskudd. Ja! Smuk som ett stjärneskudd. Ja, bra, Kalle! Åh, smuk som ett stjärneskudd. Det här kommer bli bra, vet du. Det är nyttigt med gröt. Det har jag en kompis som säger. Hej, Gunde! Nu plats på scen för Jeppe Kärrgård och Kalle Bergström som Olsen Brothers! Så det här är, Carola, det här är egentligen en tävling i att härmas. Men ibland har jag en känsla av att melodierna är minst lika viktiga. Ja, men det är klart. Alltså, man gillar ju. Jo, men det tror jag absolut påverkar. Om det, och det här är ju en otroligt... Jag tror att det är Miguel hela tiden du har. Men det är ju ditt glitter som du håller på att spräcka. Passar det så att du inte råkar illa ut, kan jag säga.
Men hur som helst i alla fall, jag måste bara säga här, ja. Till VM var väldigt kul det de gjorde innan där, alltså killarna. De hade humor och glimt i blicken, kanske mer än själva sångrösten. Men och det var, de var fina i skägget, påminner lite grann om Moses där tycker jag. Ja. Han är ljusa. Sångrösterna var de väl lite övertända om man ska ja, säga. Ja, den är lite rolig, lite högt. Ni som vill rösta på Jeppe och Kalle som Olsen Brothers ringer 0718 210 06. Nu anropar jag vår hyllvärmare Lasse Anrell. Om du trodde att vi var kvitt nu efter att du hade visat mina blunder så trodde du så fel. För jag har varit i arkivet och hittat såna grejer. Så håll i dig. Med en gaffad framskärt och piercade tuttar. Alltså, är man gubbsjuk om man tyckte det här var bra? Ja, det var för jävligt töntigt. Eller töntigt? Hur? Töntigt, ja. Det var töntigt. Känner det här till. Är värre än Lena Philipsson. Han pratar hela tiden. Nej, jag ska andas. Jag ska bara klä mig lite. Ja. Jag var så okoncentrerad. Jag tittade på de manliga dansarna för mycket, tror jag. Ja, man gör ju ofta det. Jag säger grabbar, ni är som klippta och skurna för småstjärnorna. Vem kan han göra annars? Indira Gandhi, eller? Nej, jag vet. Jag tycker inte du är någon svin. Jag tycker du är en gullig gris. En pärla bland svinen. Nu är du ju ganska trevlig så här, alltså, men du har inte varit så jävla trevlig genom åren mot mig. Du är ihop med en tjej som heter Dildo och själv har du gjort en skiva som heter Dumkåt. Jag har ju försökt att bygga upp artisterna och du har försökt att rasera det. Ja, ja, men det är ett litet renhållningsarbete någon måste göra. Ja. Men... Ja, det var du som inte ville repetera. Men du är okay. Jävligt rolig. Nej, skärpningar. Nu har vår minut gått, tror jag. Jag vet inte om vi hade någon klocka. Men nu är det slut. Hej då. Det var jättebra blund. Jag tycker att man sammanfattningsvis kan säga att jag är snyggare med smink, eller hur? Ja. Och glitter. Ja. Papiljotterna på Pernilla var inte så pjåka heller. Nej, de var snygga. Du, jag hoppas att det inte blir fler såna här grejer nu. För nu ska jag... Det är direktsändning. Ja. Skärpning. Nu ska vi skärpa till oss. Det är alltså så att nu är det dags för wild card nummer 2. Och det är ett gäng killar som inte vann, men de kom tvåa efter Markoolio. Och en del här gillar inte dem kanske riktigt, men en del här gillar dem bättre. Varsågoda. Vad ska vi dela på en krabbe här? Ja, det får vi. Nej, grabbar. Det har jag fixat. Ja, det här är ju den ultimata uppladdningen alltså. Vad tror ni de andra gör nu? Nej, de sitter på studion. Lär ju sitta om man är nervösa i studion. Vi sitter här och softar med champagne istället. Fem glada, galna, spralliga snubbar från Stockholm och Malmö i kvällens sjunde finalistgrupp. Det händer att de ibland åker go-kart och gör sådana saker som grabbar gör tillsammans. Alltså, ursäkta, varför stannar du? Det är för att vi har kört slut på era pengar nu. Nej. Simon, vi åkte limo. Agneta, vänta på mig. Vi måste fixa det här, så vi ska vara på TV4 om när som helst. Hej! Hallå, hallå, hallå! Du får med dig. Vi måste ha dem här. Du måste ha dem här. Ja, snabba dig. Ja, jag har något på. Kom igen nu då. Öka! Sent än aldrig. Simon Laufer, Alexander Nilsson, Mikael Frid, Leonard Brännström och Jon Grinde som Backstreet Boy.
Det här var väl inget bra, var det? Ja, jo, men ja, ja. Alltså jag tycker att de här pojkbanden, de är liksom... Alltså att jag har alltid varit för gammal för det, men inte du också för gammal för pojkband? Hur är du då? Jo. Bröderna Olsson sjunger ju om kärleken till medelålders kvinnor. Det passar tycker jag nästan bättre, eller vad säger du? Ja, men de dansar ganska bra. Nej, men det, jag tycker att det var bättre än på genrepet. De gjorde ett bra framträdande nu faktiskt också, tycker jag. Ja, de sjöng bättre också, tycker jag. Men Westlife-killen är snyggare faktiskt än... Jag tycker Boyzone-killarna är mycket snyggare. Särskilt Ronan. Ja, alltså, jag träffade han faktiskt på MTV-festen. Tror jag det. Du, på nätet kan jag säga att de, de tycker att de dansar i otakt. Men det tycker jag är taskigt. Det är Dinsane som säger det. Okay. Det var väl att säga? Ja, det vet jag. Han säger att de är i alla fall bättre än de riktiga Backstreet Boys. Ja, det tycker nog inte jag faktiskt. Ni som vill rösta på grabbarna här bakom mig som Backstreet Boys ringer 0718 210 07. Nu börjar det fyllas på här på VIP-hyllan. Det är inte så många platser kvar. Hur känns det? Det var svettigt, va? Ja, men det känns skitbra. Ja, det gör det. Bra. Bra. Ta in lite våt eller lite servetter här som får torka av sig svetten här killarna. Ni har ju suttit här ett tag nu. Hur känns det? Känns bra. Mm. Hur nöjd? Ja. Och ni, grabbar? Ja, skönt att vara klar. Ja. Inte länge. Jag tänkte att du fått en pöls i huvudet så känns det bra. Fick du en pöls i huvudet? Ja. Du är brutal. Danska kanske är brutala, är de det? Nej, de är jättetrevliga. Ja, okay. Både fler danska i Sverige. Ja, kanske. Vi har, tycker det räcker med en just nu. Och här syns vi här bakom. Så, hur känns det här? Cher, jo. Caroline. Det blev lite rock på slutet, whiskyrock. Men det blir lite whiskyrock på slutet. Ja, det blir nog mer whisky kanske här senare ikväll. Men du har det ju ganska bra ändå, eller hur? Ja, jag har fått skivkontrakt tack vare det här. Så att... Titta, vad härligt. Skivkontrakt, en applåd. Grattis! Grattis, Caroline! Vi får se mer dig i framtiden. Nu ska vi ta en liten pyttepaus. Och vi är snart tillbaka. Vi har tre låtar kvar, så ni sitter där ni sitter. Inte röra er nu. Sitt kvar. Vi kommer snart tillbaka. Till finalen i Sikta mot stjärnorna. Här i studion så har vi underbar finalstämning och det hoppas jag att ni har där hemma också. Vi har nu sett 7 av kvällens bidrag. Vi har alltså 3 kvar. Vi går upp på upploppet nu skulle man kunna säga. Tänker The Lone Ranger, den svårmodiga cowboysan som rider iväg ensam mot solnedgången. Då har vi kvällens 8:e finalist som i en liten ask. Jag har ju nu värmt upp med att rida lite grann här. Det tror jag är bra, så man får igång lite country feeling. Det är perfekt. Det hör väl ihop med countryn, cowboy. Det var ju så det började, kan man säga, ursprunget. Andreas Silver, 22 år, motortokig ung man i sina bästa år. Kör allt som går på bensin och gärna sin gamla Saab 62. Även skoter, trots att det inte finns snö i Malungdalarna. Drömmer om att bli pilot. I program 3 ställdes han emot Melanie C. Eli Cherry. Kiki Danielsson. Och Niklas Strömstedt. Sa du att nu känns det som det börjar om. Jag var bara tyst och tom när hösten kom. Och sommaren nu. En solklar seger kan jag säga. För Andreas Andy Silver som går proffs. Det blev mycket gratulationer och sådär. Tidningar, radio, lokal tv. Några löpsedlar behöver jag också från tidningen. Jag trivs väl bättre på en skoter. Den vet jag ju vart ta vägen i alla fall. Jag styr den själv. För jag har ju inte som vana, så stor vana av häst. Då säger vi välkommen in till Andreas Andy Silver som Garth Brooks.
looking back on the memory of the dance we shared beneath the stars above. For a moment, all the world was right. How could I have known that you'd ever say goodbye? And now I'm glad I didn't know the way it all would end, the way it all would go. Our lives are better left to chance. I could have missed the pain, but I'd have had to miss the dance. Holding you, I held everything. For a moment, wasn't I looking? But if I'd only know how the king would fall, hey, who's to say? I might have changed it all. And jättebra. Mm. Alltså det här är verkligen en av mina favoriter. Alltså. En fantastisk röst. Mm. Att killen klarar av att sjunga de här countryflärparna till exempel. Exakt. Snabbt vibrato och jättefin. Verkar vara en fin kille. Nej, men jag menar att det var, nej, men hans liksom renhet på något sätt. Det var lite mysigt att se. Men sen just att för det här är ju verkligen en bittert ljuv sång om flydda dagar och flydda danser. Mm. Att kunna fånga det för att han är så ung. Det tycker jag också är bra. Ja, men kanske också att han log då kanske lite. Nej, men han, det är även här. Nej, no, kanske, men även här tycker jag han gjorde mycket bättre än på genrepet. Absolut. Mm. Det visar att han är artist. Jag kan berätta för att Bert Karlsson som var med här några veckor sedan är mycket intresserad av den här killen. Alltså. Ja, vadå? Han är mycket intresserad, det kan jag tänka. Ni som vill rösta på Andreas som Garth Brooks ringer 0718 210 08. För att presentera kvällens näst sista finalist så vill jag att vi riktar blicken mot närmsta kustremsa och se. Där sitter en underbar kvinna vid vatten. Sandra Oxenryd, 18 år, går fortfarande i gymnasiet. Jobbar extra i mataffär och lirar back i Kristinehamns innebandygäng, HIBF Eagles. I program 5 dribblade hon bort följande motståndare. Lauren Hill. Tom Jones. Fredriksson. Och Dave i Depeche Mode. Vinnaren i kvällens program är Carola!
Han tyckte väl att det var kul. Jo, det var nog faktiskt bara oj vad skoj. Ungefär. Jag tycker inte det är så märkvärdigt att vinna saker sådär. Det är mer märkvärdigt att komma med. Jag kommer nog inte ladda alls. Jag brukar inte ladda. Det blir bara fel då. Man känns anstränga sig jättemycket och så blir det bara skit ändå. Det känns lite speciellt nu på fredag eftersom Carola ska sitta i panelen med Lasse Anrell. Men det blir nog bara kul. Fast lite nervös där också eftersom man måste göra lilla extra då sådär. Vi får hoppas på det lilla extra. Välkommen in säger vi till kandidat nummer 9, Sandra Oxenryd som Carola. Är det så det ska låta? Alltså, om man ska hålla sig till reglerna i den här tävlingen, då är det klart. Eller? Ja, jag vet inte. Jag tyckte väl att det lät okej. Okay. Hon bräckte på rätt bra, måste jag säga. Jag tycker att hon och det var jätteduktig. Hörru, jag kan berätta för att om vi måste få lite objektiva röster på det här. Och jag tror att vi får det om vi går till nätet, till chatten. Och där säger Marx, jag tror att det är playback och att Carola nu sitter bredvid Anna och sjunger. Ja, men det är klart. Det var ju inte alltså, playback. Jag tyckte också det var ganska lite, måste jag säga. Men du, de här dansstegen. Kläderna och dansstegen, oj. Ja, det är Berts fel. Nej, men, det var Berts som hade så god smak där, ja. Var det han som lärde dig dansa på det där marschsättet? Ja, just precis. Nej, var det inte. Jag fick inte så mycket hjälp alls faktiskt. Men var det du själv? Det var mest, det var energin och det gick jättebra för Linda. Åh, vad duktig hon var.
Ja, jag tycker också det. Vi får säga det. Att vi ger henne fullt godkänt och hon var klart bättre än på genrepet. Ja, det är speciell den här låten för mig och det känns så för henne också tror jag. För oss också, Carola. Ni som vill rösta på Sandra som Carola ringer 0718 210 09. Ni känner till uttrycket om man ger dem lillfingret så tar de hela armen. Det stämmer exakt på kvällens sista finalister. Ja, nu har vi belägrat kontrollrummet här alltså. För att i program 6 var det lite dåliga bilder på mig faktiskt. Det är faktiskt inte min uppfattning. Nej, men alltså kamera 2, den är bra. Den tycker jag är bra. Varför då? Och kamera 3, för de är på mig. Nej, men vänta nu. De sa 5 till mig, så att... Men, ser du mycket snyggare än mig? Nej, men på referängen så är de där 2 ändå. Det får bli nej, så. Nej. Niklas Frisk och Lilian Bokestig kommer från Sundsvall. Musiken är gemensamt intresse. Lilian köpte sin första bas som 14-åring. Niklas spelar munspel och har även en förkärlek till gamla motorcyklar. I program 6 blåste de förbi... Peter Jöback. Stig ut i min skog där hon gick för som kanske förstod någon som älskade att leva. Britney Spears. Niklas Julström i Q. Mariah Carey. Det här är kontrollrummet för ljudet. Det är ju faktiskt egentligen det är ju viktigaste hela showen. Jag tänkte att vi skulle fixa lite med vårat ljud här. Så att... Vivian, gosa lite med Bosa här. Som sköter grejerna här. Jag vill ha lite mera ljud med. Det kostar ju va? Ni är de sjunde som är här och jag har nu så jag klarar rätt länge va? Ja men alltså om jag vill ha mera köttfärslimpa i kaggen det alltså. Det kan du få. Kan man få det? Det? Leffe, mer kagge. Vad gör du ikväll? Så kan vi prata lite om det? Ja. Jag hoppas att Bosa har koll på reglerna nu för här kommer de kvällens sista par ut. Niklas Frisk, Lilian Bokestig som Meatloaf och Cher. Are you ready for some rock and roll? Rock and roll through. They don't win a thing we have to win.
prata om det? Faktiskt. Ja, det gör du. Oj, oj, vi måste säga något vettigt här, Carola. Alltså, det här var ju bra drag, måste man säga. Ja. Rock'n'roll. Rock'n'roll. Du får inte riva studion här. Nej, men det tillhör så lite rock'n'roll. Jo, nej, jag funderar på om hon också har opererat bort två revben. För det gjorde faktiskt Cher, har jag hört talas om. Jaså. För att få liksom den där midjan. Ja, det gick ju bra. Man kan inte operera rösten. Det är väl hennes stora problem, kanske. Jo, det kan man också göra faktiskt. Man kan operera om rösten. Jag undrar, ja. Ja, det ska inte jag göra i alla fall. Nej. Hörru du, jag tyckte att de gjorde bra, jag måste säga det. Jag har sett en del av chattarna inne på det också. Äntligen lite rock'n'roll, de här kommer att vinna, skriver Stefan. Ja, ja men det är liksom, låten är bra, ja. De gör ett bra jobb. Så, men, ja. Och det är en rolig, det är liksom ett roligt nummer också. Han hade lagt på sig, han Meatloaf, känns ja, han hade byggt upp lite, lite midjan. Men du, det här, gillar du det här med att man håller på och härmar? Alltså på ett sätt så är det i alla fall en början någonstans. Har inte du hållit på och härmat när du var liten och sådär? Absolut, eller? Jag härmade Mike Love i Beach Boys. Du då? Var du lik honom eller? Han var flintskallig, det kommer vi också bli om du fortsätter att spraya. Nej men alltså jag har väl inte klätt ut mig till någon annan, men på ett sätt så man får ha distans till det. Det tror jag de har också. Men vad händer egentligen efteråt? Med de som vinner till exempel. Jag tror att många har en karriär som någon sorts sångare framför sig. Mm. Kanske eget namn, kanske på som Carola. Ja, eller bara att det varit en kul grej, en upplevelse för livet. Ni som vill rösta på Niklas och Lilian som Meatloaf och Cher, ni ringer 0718 210 10. Nu är det slut. Här har vi årets 10 finalister bakom mig och det är liksom över nu. Det är ju inte riktigt slut än alltså, men vemodet börjar komma. Vill ni köra en gång till? Vi kanske börjar om från början i programmet här. Vi har väl inte programtid till det, tyvärr. Hörru du, Carola, jag måste fråga dig. Vad tänkte du när du stod där och sjöng? Vem sjöng du för? Sjöng du för Carola? Nej, jag sjunger nog för alla som är här och tittar på mig idag. Ja, hon sjöng för er. Men du, var det inte otroligt nervöst? För du visste att hon satt där uppe. Det är bara kul att så när jag tittar. Jag har fått lite experthjälp också. Så. Men du, jag hade varit jättenervös alltså. Ja, men det är du, Rangeta. Varför är ni inte nervösa? Hur är det med er egentligen? Var du nervös? Lite lagom. Lite lagom. Jag blir alldeles störd av det här. Och ni, var ni nervösa? Nej. Ja, men jag är ju nervös innan. Varför är inte ni det? Väldigt länge så vi vet vad vi håller på. Jag har varit i branschen länge. Jag har bara varit i branschen i 10 år så det kanske inte är tillräckligt. Ja, jag menar, men det kommer liksom efter ett tag. Det kommer. Jag kanske kan få lite tips sen. Det känns som jag är ute på djupt vatten nu. Ja, det är du verkligen. Snart drunknar du kan jag säga fullständigt. Okay. Men hörni, nu snubblar jag min klänning också. Hur laddar ni inför? Jag menar, jag rabblar text som 17. Jag kan fråga här. Hur laddar ni förutom att äta gröt? Ja, sen... Sätt oss ner, ta det lite lugnt. Försöka samla tankarna och så... Nej, bara sitta och ta det lugnt. Och sen så bara hoppa ut i det. Kör. Ja. Inte heller nervösa förstås. Oh, jo. Åh, tack! Mm. Om du inte var så långt bort skulle du få en puss. Oh. Man ska ju vara lite nervös. Oj, den där hallonen. Ja, men man ska faktiskt vara lite nervös när det är direktsändning. Jag vet inte om ni är nervösa där hemma. Ni har det ju så lugnt och skönt där hemma. Men jag hoppas att ni ringer. Om ni inte vet vad ni ska ringa på så får ni en snabbrepris här av låtar och telefonnummer. Share! Arma finne. Och vill en egen du är på.
Brothers. Och mitt i denna fantastiska festyra så ska vi dra oss tillbaka. Vi ska släppa in nyheter till TV4. Vi är tillbaka 22:25, 22:55. Och då ni, då blir det en underbar final. Då ska vi kora vinnaren i Sikta mot stjärnorna 2000. Och nu, kom ihåg att din röst räknas. Så ring, ring, ring. Hej så länge. Extra. Och OLV. Uträknar alla röster och här sitter nu våra 10 finalister och biter på naglar av ren nervositet i väntan av på slutresultatet. Ah, men åh, vad jag pratar. Har du några naglar kvar att bita på nu då? Det ska vara tånaglarna kanske. Men Niklas Frisk, gud vad äckligt. Han du vill inte säga. Jag, så viga är jag ju för sig inte. Då har vi den stora magen, ja, i vägen. Precis, det är lite vägen, ja. Och hur är det med dig, Lilian? För du är ju inte riktigt frisk. Nej, jag är inte det. Jag har feber. Jag behöver vård och omsorg. Ja, det är synd om Lilla. Men det märktes inte på scen att du hade feber. Ja, det låter bra att ja, inte gjorde det. Du ser så glad ut. Jag har sagt det här förut och jag säger det igen. Våra dansare. Jag finner inga ord för hur bra jag tycker de är. De har stått och dansat bakom... De har stått och dansat bakom våra artister hela säsongen. Och nu tycker jag att det är hög tid att de får inta scenen helt själva. Maria, Therese, Vera, Linda, Timo, Mika, Fredrik och David. Thank you.
Don't you diss my roots and rhythm. Så där själv. Ja, det är helt otroligt. Och hur kan de komma ihåg alla steg? Det fattar inte jag. Nu kommer något annat som är helt otroligt faktiskt. Jag trodde inte att de här siffrorna stämde när jag såg dem. Vet ni hur många som har ringt in och röstat? Ja, det kan ni förstås inte veta. Det förstår jag ju. 377 105! Wow! Jag är så imponerad av er där hemma. Tack ska ni ha. Nu, här är det mycket glitter hörni. Det ska det ju vara när det är final, glitter och sånt. Nu ska jag läsa upp de här fem som ni har röstat på. De som har fått flest röster ska jag säga från er där hemma. Och jag läser upp dem utan inbördes ordning. Det är... Carola! Slutligen, mina kära vänner där nere, artister, slutligen. Peter Jöback! Jag tror aldrig jag sett någon så förvånad faktiskt som Peter Jöback. Han ser helt kockad ut. Jo, det stämmer Peter Jöback. Ja, jag sa ditt namn. Nu ska vi se vem som kom på en femte plats. Det var Garth Brooks, Andreas Silver. Grattis, grattis Andreas. Du ska få underbara blommor från underbara Maria. Där. Så. Oh, jag tycker också det är så spännande. Jag vet ju ingenting. Vad står det här i? På en fjärde plats. Andreas Jonsson! Fredrik Bäckgren! Grattis! Grattis Fredrik! Blommor från Vera. Vi närmar oss sakta men säkert vinnaren. Vi har en trea. Det är... Peter Jöback! Martin Redenord! Och en tredje block på... På tredje plats. Du får blommor också från Linda. Nu står jag och smygkikar här förstår ni. Eftersom jag inte vet något så tyckte jag, nu har jag kikat. Så nu vet jag och ni vet inte. Vinnare. Otroligt många röster här, både på ettan och tvåan. Vinnaren har fått 75 829 röster. Ni kikar väl inte här? Och tvåan har fått 63 474. Vinnare i detta program blev Meatloaf och Cher! Yeah! Grattis Carola till en andra plats! Ja.
Det här var alltså, ja, det var väl sensationellt. Alltså hallå, vad spännande säger jag. Nej, inte mer nu, inte mer. Nu ska vi rocka det till midnatt. Det trodde vi väl aldrig, eller hur? Nej, eller kan, nej jag vet inte, men det var nära. Jag hade nog tänkt att Carola skulle vinna alltså. Ja, men alltså mitt wildcard Peter Jöback klarade sig väldigt bra, eller hur? Ja, men han var duktig också. Men jag måste säga att vinnaren är väldigt värdig. Ja, det får Meat vi se en gång till här. Ja, nej, men alltså de gör en underbart bra rocklåt. Han sjunger bra och tjejen som trots att hon är sjuk gör en strålande insats. Blir det någon stor final nu i Europa och sådär? Det vet han inte än. Det hoppas jag, för där har de stora chanser. Tack att jag har fått vara med. Tack själv, Carola. Den gick ner till 37,2 genast. Det är härlig stämning. Det är inte bara blommor och priser. Vi ska få upp min chef här på scenen också. Han ska säga några välvalda ord. Programchefen på TV4, Janne Scherman. Välkommen upp! Hej! Hej! Hej på er. Vilken... Vi ställer oss... Jag är här. Jag är alltid vid din sida, Janne. Vare sig du ser mig eller inte. Vad härligt. Mm. Vilken avslutningsfest. Sådär, tack. Du kan det här med TV. Ja, visst. Jag har gjort det här ett tag. Vilken avslutningsfest. Vilken dramatik, hörrni. Hoppas det är samma drag hos er som här. Sen skulle jag vilja säga till er båda... Niklas och Lilian, blandar man en kille som säljer motorcyklar med en musiker, en basist, då blir det ju ett jädra drag, eller hur? Och det har jag gillat, och det har svenska folket gillat. Och här, hörrni, en liten överraskning vid sidan av själva bucklan. Ja, vad kan det vara? Det här kuvertet innehåller ett intyg på att ni har 50 000 spänn. 50 000 kronor. Ni får åka på... Man hinner ju mer knappt än säga ett ord så blir man ju avbruten hela tiden. Det är härligt. Ni får åka vart ni vill för de pengarna. Ni ska resa. Ni behöver inte resa tillsammans. Ni får göra dem ni vill. Ni får göra precis hur ni vill, vart ni vill för 50 000 kronor. Jag ger det kuvertet till dig. Nej, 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 nej. Litar du inte på Niklas? Kort, väldigt kort, för vi ska sluta när vi ska ha innan. Ja, Lasse Anrell, jag vet inte om du är kvar. Om Lasse Anrell kan man väl säga att han är bäst i Sverige på att imitera sig själv. Mm. Han har gjort det bättre än någonsin, tycker jag. Ja, härligt. Tack, Lasse. Tack, Janne, för att du kom hit. Nu ska vi snart få höra vinnarlåten en gång till. Först vill jag bara passa på att tacka alla finalister, alla som har varit med och tävlat i programmet. Vi har några finalister till här. Kan vi få Bonson Brothers, Cher, Tina Turner, Markoolio och Backstreet Boys? Jag vill också tacka alla som har varit med hela säsongen här. Alla som jobbat i och med det här programmet, så har jag inte glömt någon. Publiken här i studion, ni där hemma som har tittat och ringt in och röstat. Idag var det överträffande verkligen er själva. Nästa fredag, ja, då ses vi inte. Jag saknar er redan faktiskt, men vi ses snart. Ha en jättetrevlig helg. Nu blir det mina låt. Hej! Rolling through, they don't mean nothing to me. I can bear next.
Thank you and good night.